Ännu en fantastisk dag. <laughs> Och vi kör ett nytt poddavsnitt. Det är ju helt magiskt. Här, Lev ditt drömliv podcast. Med mig, Erik Tostrong Arms. Upptäck din nukraft. Jon Andreas, Gentlemans coach. Och idag har vi faktiskt ett nytt spännande avsnitt. Men innan vi går på det avsnittet så vill jag bara säga så här att vi har Patreon.com slash lev ditt Så man kan gå in där om man vill vara sponsor och hjälpa till lite och få lite schyssta fördelar och lite goda grejer tillbaka. Så kan man gå in och bli sponsor. Tror det vad är det billigaste lägsta investeringen är så här 19 spänn. En kaffe på Pressbyrån kostar 24 kronor tror jag. En stor kaffe tror jag kostar 34 kronor faktiskt. Igår mm. köpte en så här kombucha på ett café inne i stan. Jag tror den kostar 60 spänn eller någonting. Mm. 60 spänn, ja, men men jag tänker så här. Vi, det är inte så många som faktiskt har lagt in där, men ska vi säga så här, om, vi, om det kommer upp till en viss summa att du och jag gör en föreläsning i Göteborg tillsammans, om vi får upp en viss summa som vi kan lägga, och då lägger vi det för hyra av lokal, vi lägger det på eh, tilltugg, vi lägger det på eh, skrivmaterial. Vi gör en workshop, helt enkelt, om vi kommer upp i en viss summa till de som har, gjort spons som har faktiskt sponsrat? Hur skulle det vara? Kan det vara, kan det vara en bra idé? Den, den frågan kommer dels för mig, men jag tänker att den kommer ut i eten här också, in i mickarna, va? ut till eh, lyssnarna. Och ja, det klart det kan vara en bra idé. Vi, vi får klura på det för summa. Vi kan göra någon, någon själv, vad heter det, självkostnadspris eller någonting, liksom. alltså mm. att det som kommer in kan täcka de grejerna. Men det är väl ett par lappar någonting så där, Men det är klart vi ska ha det. Det vore ju världsklass att kunna ha en schysst lokal någonstans inne i stan. Vi umgås, vi träffas, vi minglar, vi snackar om inspiration och motivation och pepp och olika verktyg och så här. Så har vi liksom en, en god stund. Ja, jag tycker det hade varit jättekul framförallt. Eh... Nu gör jag ju mina föreläsningar och de, de har ju självklart en helt annan pris. Pris kan jag ju säga. Så, så som man behöver vi inte komma upp i här på Patreon, utan vi gör ju det här för att vi älskar det här och vi vill ge ett mervärde till faktiskt de som lyssnar på våran fantastiska podd. Eh, så att, ska, ska vi säga, ska vi dra till med en sommar? Jag vet inte hur mycket vi har inne i dem men vi har ju inte så blodigt liksom. Vi kanske har en och kan vi ha, 200-300 kanske? Ja, något 400. sånt. 400 kanske mm. vi har i dagsläget. Och vi har inte haft Patreon så länge. Men skulle vi säga att vi kommer upp i 10 000? Det är väl lite så blodigt. Nej, 10 000 är väl det. Det, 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 det kommer vi undan med. Liksom. Det kan vi arbeta med. Ja, och då, då kan vi, jag och Erik Tushåndgångs, faktiskt göra någonting så att vi ses live och ni får med er nånting praktiskt efteråt också. Det är ju det som är grejen, att faktiskt eh, kanske få jobba med sina målbilder, jobba med vad det är man vill och framförallt också ställa frågor själv. Nej, men det vi. Vi sätter, jag tycker vi sätter den. Vi sätter tio lakan. Det är, det är en bra ribba. Eh, ja. Det ger tillgång till schyssta lokaler inne i centrala Göteborg plus olika, liksom lite tilltugg och sånt där bra grejer och eh, möjlighet till kanske lite skrivmaterial eller prylar eller någonting. That's mm. it, va? Och det är det vi behöver och då kan vi vara där och hålla låda och är man då sponsor med och hjälper liksom med så får, blir man givetvis inbjuden inbjud, till det här. Det, det är ju för våra sponsorer då ehm, mm. såklart, va. så då kan vi göra någonting tillsammans. Det är det det handlar om. Så gå gärna in på Patreon och eh... Bidra gärna med det du kan. Liksom. Det bästa är alltid att ha en månadsbetalning för vår del, för det, då, då tickar det på. 19 spänn är ingenting. Det är, eller jag ska inte säga att det är ingenting, utan har man inte någonting så är det väldigt mycket. Men, men då kan man ju titta på vad lägger man 19 kronor på i månaden? Ja, det kanske är någon pizza där, kanske är en, en stor stark, kanske är nå, någonting egentligen du kan lägga undan istället på det här och få värde längre fram, en investering. Det var precis som jag sa innan, det tar tid för saker att utvecklas. Så är det. Och, och kombuchan jag köpte kostar 60 spänn, tror jag. Ja, exakt. Det Pengarna ryker ju, liksom. Så är det. Så, mm. Men jag tänker att du ska få hoppa in i kapitel 19 i boken konsten att leva enkelt. Senmästarens hundra övningar för ett lugnare och lyckligare liv. Tänk att du kan läsa upp idag. Då det ska er. jag göra, Andrea. Det ska jag göra. Och då det har var i mitten här då. Så det är det. Pröva stående meditation. Ett seninspirerat sätt att utnyttja tiden när du pendlar. En enkel metod att motivera dig själv. För de som arbetar utanför bostaden kan pendlingen till jobbet vara ett stressmoment. Men jag brukar tänka att en stunds pendling kan vara väl investerad tid. Tänk om din bostad och kontoret låg i samma byggnad. Det låter kanske bekvämt eftersom du inte ska behöva lägga någon tid alls på att pendla till jobbet. Men vi behöver alla byta växel då och då och att bo och jobba i samma byggnad riskerar att försvåra det. När du gör dig redo att åka till jobbet på morgonen har du hemmamasken på. Sedan går du till tunnelbanan, tränger dig bord på tåget. Och när du kommer fram till kontoret har du bytt till chefsmasken. Nu är du redo för en ny ansträngande arbetsdag. Med pendlingen som brygga mellan hemmalivet och livet på arbetsplatsen kan du smidigt växla mellan olika mentala lägen. Om du vill bli mer motiverad rekommenderar jag att göra en stående meditation. Det går att göra även om du håller i en rem i men om du står där, rikta en uppmärksamhet på punkten nedanför naven, din tanden och gör en sassenövning. Det är inte svårt. Oavsett om du gör den som en del av din pendlingsrutin eller under en paus i arbetet kan denna lilla övning vara till stor nytta. Mm. Bra läst, fint läst. Tack, tack Andreas. Och, eh, vi pratade om meditation i avsnitt 18 i den här boken oh, också, det, det. men det var sittande meditation. Och eh, Stående meditation, även gåendes meditation, skulle jag kunna rekommendera faktiskt att använda sig utav. Mm. Eh, nu, nu säger han ståendes meditation, tänka på na under naven enligt den här traditionen. Men du kan också tänka på hur dina fötter väl är välgrundade. Du kan använda alla sinnen när du mediterar. Du kan, du kan stå där på perrongen, du kan höra rösterna bara fokusera på rösterna och samtidigt känna din kropp. Bara lyssna. Eller bara använda blicken att fokusera på ett visst föremål. Bara titta på det, fokusera på det. Du kan också även göra andningen när du står där. Tänk in och ut genom andningen, som han säger, under naveln. Eller bara in genom näsan. Ut och in genom näsan. Så det finns många olika tekniker man kan använda sig av. Och Jag tycker det är fantastiskt om man kan göra det när man är på väg till jobbet, när man kanske väntar på bussen, spårvagn, tåg, flygplatsen. Oavsett vad det är så kan du tillämpa det. Personligen brukar jag själv göra det om jag väntar någonstans på ett tåg, eller ett plan eller någonting. Då brukar jag sitta där i meditation. Eller om jag ska göra någon typ av föreläsning, någon performance av något slag, så brukar jag göra sittandes meditation eller ståendes meditation, liksom, och vara närvarande i känslan i det, så att säga. Det är mina reflektioner kring den här. Att, och även boken, om vi ska säga att boken lever enkelt. Det fick jag faktiskt tips från en annan en klient, faktiskt. att Han sa till mig, köp den här boken, den är, skit, den är skitbra, sa han. Ja. <laughs> så han, just, just det här med meditationen här, den här, eh, Meditation pratade det en del om och han använde sig av det emellanåt. Ja, och han tycker den här boken var kanon, liksom. Så en liten delning där. Bra, jag, jag, jag hade en annan tanke först, men när du delade det så dök något annat upp. Mer, mer, mer här närvaron. Och ja, ja, någonting jag, eller som jag har som år i och för sig, va? men nu när det ändå är höstmörkret ute och sådär, va? Det, jag, jag springer ju mycket. Eh, börjar ta upp det igen efter en sommar full av cykling och så. Och det jag gör inser jag att det är lite annorlunda än vad de flesta gör. Va? Jag har ju nämnt det många gånger På podden. Såhär. Dels då i att springa i shorts, över kropp och så. Men någonting jag tycker väldigt mycket om när det är såhär, höstmörkret, vintermörkret. Det är ju att springa i mörker faktiskt. Eh, utan pannlampa, liksom ingenting. Så det finns en ganska schysst eller väldigt trevlig runda här omkring där jag bor här ute på Hisingen, som är ungefär en mil. Det är samma gamla runda, så jag kan ju rundan utan innan så här. Och som vanligt så springer jag ju bara hårt, så bara överkropp och så här och det, det är ju fantastiskt för den här närvaron, naturen och vinden och regnar det så blir jag blöt och så här. Det är ju det. är det, det, det. Jag blir väldigt grundad i det. Jag, det är helt fantastiskt. Ofta ser jag ju andra löpare då, som springer med långa tights och så här. Och... Jag ser ju någonstans men de, de har ju liksom på sig massa kläder, massa bröt och grejer som inte behövs. De är inte så nära naturen som jag upplever. Då. Jag har gjort en resa där liksom. Men det som är med höstmörkret då, det är ju att. Jag springer ju liksom mitt i skogen på stigar eller grusstigar utan pannlampa. Alltså, det är mörkt. Det är kolsvart och ögonen vänjer sig. Så det funkar ju ändå. Det är som kallbad och alla de här grejerna. Eller, eller meditation, man, man lär sig liksom. Det är en muskel som man arbetar med. Och jag ser ju bara så här svagt, månen lyser upp. Så jag ser ju grusvägen framför mig lite, lite vagt. Jag ser ju inte exakt vad jag trampar på, jag vet ju vad jag är, men det gör ju också att jag är ett annat fotsteg. Jag springer försiktigt, ödmjukt. Vi var inne på ödmjukt, jag springer väldigt ödmjukt. Och det blir ju en fantastisk närvarokänsla. Där det är tyst. Jag liksom. Det är bara jag ute i skogen och jag hör ju om det regnar så hör jag liksom regndropparna eller om det är fåglar ute så hör jag fåglarna. Om det blåser så hör jag så här, vinden. I, i, I träna då i skogen och det är helt magiskt. Och så är det månen som lyser starkt kanske eller lite svagt. Så här. det är ju det är helt. Det är en helt fantastisk upplevelse. Häromdagen gjorde jag det. <laughs> och så jag har ju en pannlampa med mig i handen ifall det dyker upp något som behöver tändas. Och så ser jag något ljus längre fram, ett riktigt starkt ljus. Undrar, är det, är det ett hus eller vad är det? Så ser jag det kommer närmare. Alltså, det är ju inget hus som rör på sig. Och det är ju en annan löpare. Som har de här grejerna, du vet. Reflexväst och långa tights och en pannlampa som alltså lyser som en stark strålkastare. Lyser upp allting. Vad kommer jag där. Så vi möter alla, springer mot mig, eller hon springer mot mig. Jag springer mot denna personen. Jag måste ju ha framstått som någon slags vålnad, som ett spöke. Kom från ingenstans, du vet. Bara, plus bara... <skratt> <skratt> Vad fan var det? Liksom? <skratt> <skratt> Måste blivit livrädd. Vad är det ja, för kanske. galning? Vad <laughs> <laughs> var det liksom? Vad var <laughs> ja, det som sprang i där? är ju lite roligt. Det är ju humor det här också. Och ibland hör jag ju. Jag har ju lampan med mig också ifall, ifall det kommer någon, eh, något rådjur eller någonting. För eh, jag springer väldigt tyst. Jag har ju sån här väldigt lätt löpsteg. Så man hör ju inte när jag kommer eller jag är ju som en vålnad ute i skogen, är som Fantomen här. Så det kan ju vara att jag, jag, jag hör ju ljud och så. Ibland tror jag att det är ju bara några meter från mig. Eller någonting. Så, så jag är ju uppmärksam på allt som händer. Så, så det, det är ju en magisk känsla liksom, att vara ute i naturen på det sättet. Ja, du, det lät ju helt underbart. Din beskrivning var ju så fin. Tack för den delningen. Jag... Jag såg det framför mig, man springer där, det är kvistar, det, det är grus, och det är upp och ner liksom, och man känner ibland vinddraget, och du känner regndropparna, alltså du hör ljuden. Det är vackert. Och, och hur synen då blir bättre. Det är ju det ja. framför allt som jag tycker är intressant. så Det krävs ju en, en närvaro i nuet just den stunden, för du, du behöver vara fokuserad på hur du sätter fötterna, att du är med där, så att du inte vrickar foten eller trampar i, Exakt. i någonting så att du skadar dig, utan det krävs ju en helt annan närvaro, och samtidigt att du är med i dina sinnen. Det är både synen, hörsel känslan när du trampar ner foten, att shit, här är den hållsten, här får jag parera snabbt. här är, här, Speciellt rötter, de kan vara hålla De kan vara luriga. De är luriga. Trampar du på dem så är det lätt att halka. Liksom. Mm, det är en absolut sanning. Va? Det gäller att vara närvarande. Så här, du vet, jag kan ju inte springa i mörkret och sen tänka på massa grejer. Liksom. Jag, jag har ju nämnt innan att det är svårt att tänka överhuvudtaget när man springer. Då. Så det, är, det, är en, det är en självstädande upplevelse på något sätt. Du städar bort massa tankar. Men... Säg att, säga att jag springer långsamt eller något och får mer utrymme för tankar, men det går ju inte liksom, för då har du inte den närvaron. Du behöver vara närvarande. Du behöver vara som en som en kirurg liksom, som ska operera. Du kan inte gå runt och tänka på relationer och problem. Liksom. Då, har du, då har du problem. Nu ska jag dra ett snitt där. Liksom. Det kommer inte. Där har du problem. Va. Så Du behöver verkligen vara närvarande och mörkret stärker ju dina sinnen. Och. Där tänker Där finns ju samband med. med du tränar ju ögonen, skulle man kunna säga. Det finns ju ett samband med meditationen. Liksom. Du stärker ju din närvaro. Du stärker ju sinnet. Du är ju närvarande. Och ofta tänker jag att vi, vi har en tendens till att fördunkla det här. Vi litar inte på oss själva på något sätt. Liksom. Vi litar inte på en egen syn. Vi ska ha en pannlampa. Eller, eller vi ska ha en fet reflexväst. Ja, men det är ju visst absolut. Det är ju jättebra med reflexväst om du är i trafiken. Om du är mitt i skogen, vad ska du med reflexväst till? Jag Jägare då? Mitt i skogen, mitt i natten. Du vet, man vet aldrig med de musik... Mörker, sikte mörker, där. Och det kommer ju en va? älg! Nej, det var, råkade vara Erik! Shit alltså! Ja, man får kolla... Okej. Okay. Med en, en notering. Man får kolla innan man springer mörk, det får man kolla när älgjakten är. Men annars, inte äljakt. Så <skut> kan ja, man göra det. det gör. Jag har ingen aning om de när det i mörkt. Nej, nej men det gör de väl lite liksom. Nej. Men det skulle vara vildsvin om väl vi ute mitt i natten då. Men det är väl så sannolikt kanske. Men, men jag, jag tror liksom vi har en, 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 en möjlighet eller vi har en tendens att vi, vi litar kanske inte på Vi testar ut grejer. Vi, vi utmanar inte oss. Vi mediterar lite utan vi, vi ja, men nu, nu är det lite, jäkligt, lite mycket och så kanske man sätter på en podcast istället för att tänka på något annat. Eller man tar fram en bok för att man vill liksom förskingra tankarna och fokusera på något annat. Liksom. Man gör hela tiden någonting som gör att man inte är närvarande. man mm. och... får sitta ner och bara... Ah, mm. Eller springa och hålla väldigt enkelt. Eller stående, som meditation, fokusera ja. på stegen eller där du är just då. Känna kroppen, känna känslorna, vara närvarande. Vad är det för tankar jag har? Det, det är väldigt vanligt att man vill... Man vill bedöva sig liksom på olika, olika stimulantia. Det kan vara av olika det kan vara Man söker olika kickar för att dämpa någon typ av stress, meningslöshet, hopplöshet, etc. Och då kanske man tar till ja, droger, man kan ta till alkohol, man kan ta till... Eh, det spelar ingen roll vad, det kan vara eh, olika här destruktiva grejer som inte ger en en långsiktig belöning, utan den ger oss bara en väldigt, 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 väldigt kortsiktig belöning. Att man får en kick liksom och sen när den har kommit ju så är man längre ner än vad man var innan liksom. Ja, ja känner... eller också du vet, det, alltså det kan vara enklare också, du vet, bara lyfta, du vet så här. Och det gör jag. Jag har gjort det mycket liksom, att jag sitta i buss på bussen någonting och bara ni sitter här. Ja, mm. Nu har jag lite tid då. för jag, jag sitter inte och jobbar. Och, och... Men istället för att kanske bara vara närvarande, vad händer då? Jo, plocka fram mobilen. Vet du? Mm. Plocka fram mobilen och kolla på, det spelar ingen roll vad det är egentligen, ja, med sociala medier eller nyheterna någonting. Men varför det egentligen? Liksom? Vad fyller det för funktion? Varför, varför gör jag det? Varför är jag bara här och det finns? Liksom. Utan, utan det är ju någonting. Jag tror det, det är någon slags, någon slags drift att få någon dopaminkick. Att göra någonting att sysselsätta hjärnan med för att den vill göra grejer hela tiden. Man är ju så van vid det. Mm. Jobb eller det ska hända saker hela tiden. Så när man väl kommer för ett ögonblick när man faktiskt behöver göra någonting, då gör man det i alla fall. Och sen kanske man då efteråt tänker, ja, ah, men fan, jag, jag har inte tid, liksom. Jag har aldrig något tid över. Det finns mm. inte. Det, det finns ingen harmoni. Nej, men hur, hur, vad har du för beteende egentligen? Ja, och det här är, det här är ju så viktigt för er som lyssnar. Jag, jag poängtera det åter och återigen, våran programmering, hur du har blivit programmerade, hur du har programmerat dig själv och vad du har fått till dig utifrån som har programmerat dig. Precis allt som träffar dina fem sinnen programmerar dig medvetet och undermedvetet. Det sätter sig där. och det är ju det här, Meditationen är ett fantastiskt verktyg till att faktiskt göra självreflektion, självanalys, och faktiskt helt plötsligt så händer det grejer när man faktiskt är med sig själv. Det här är så viktigt. Jag kan inte, Jag kan inte säga det mer än att det är så viktigt. Och Det finns ju de som vaknar upp ur de här... Alltså, allting har gått eh, käpprätt åt skogen. De mår fantastiskt. De mår skit. De, mår alltså, de har varit med om de värsta grejerna och vaknat upp och kommit ur den här skiten. Liksom. Och när man kommer ur det och börjar se livet för vad det är, det är nu, det är inte inne i de här olika gadgets, de här olika grejerna, eh, telefonerna, eh, dömburken, tvn och de här bitarna. Det, det där är inte livet. Ja, det, det kan vara verktyg till att ta vissa steg, men väldigt som verktyg för att göra dig själv bättre, alltså lära dig känna dig själv. Där man kan använda de här tekniken och allting till att göra skillnad i sitt liv och i andras liv. Det är ju det som är så fantastiskt med all den här tekniken som vi har. Men det handlar om hur du vill bli programmerad själv. Det är det, det, är det första jag tittar på hos alla klienterna. Vad är det? Hur är din programmering? Okej, okay, bam, bam, bam. Jag börjar, börjar med vissa processer. Liksom. Livssyfteprocessen är alltid nummer ett, liksom, för den är i kärnan. Och sen går man vidare. Vad är det den här människan behöver jobba med? Eh, och så tittar man. Okej, okay, där och där och där kan vi skala av. Där och där kan du göra bättre där kan du ta bort helt, liksom, för att allt programmerar dig. Och Vi drivs antingen av kärlek och frihet eller av rädslor. Rädslor för att inte passa in, rädslan för döden, rädslan för att mista någon vi älskar. Alltså, det finns eh, rädsla för fattigdom, men allting, de här rädslorna drivs vi väldigt ofta av och det gäller att se dem och, och vara medveten om de här rädslorna. Liksom. Men det var bara en liten input där jag gick igång där. <laughs> jag, tror vi, jag tror vi gick igång båda på två. Och då har vi ändå haft ett avsnitt av meditation. Men det här var en annan typ av meditation. Det var därför vi gick igång på det. Ja, och, och jag, jag tycker du sa det bra i förra avsnittet där Andreas, om eh om att när man, när man arbetar med någonting, kanske meditation eller träning, eller någonting liksom. och så när man kommer in i det och man börjar skapa den här rutinen och behovet av att man vill göra mer av det, den viljan börjar dyka upp, då, då är det som att annat börjar falla bort. så. Här och, och någonting för min egen del som jag märker nu när jag, jobb, jag jobbar mycket, jag har jobbat mycket de senaste veckorna med rutiner och beteenden och de här små, små sakerna delvis faktiskt inspirerat från boken här, som vi faktiskt utgår från, arbetar med liksom. Var, varje enskild detalj så här, och, och liksom hur jag kan få olika saker och vara bättre, mer städat på något sätt och så där. Va? Eh, och det har ju nämnt här podden, kallbad och de här bitarna, och det är ju att andra saker börjat falla bort eh, utan att jag tänkt på det. Eh, jag vet innan, om jag går tillbaka ett par år, tillbaka i tiden, kanske två år eller tre år, då, då hade jag ju mer rutin var ju att mellan eh, Kanske nio och tio typ varje kväll så kollade jag på Netflix. Så här, liksom. Jag gjorde ju det. Jag... Bara för att liksom inte göra någonting. Jag tyckte det var rätt gött att slappna av och göra det. Ja. Men nu senast, det var ju ett tag då. Men nu senaste tiden så det, det existerar liksom knappt eller inte alls på min, min mentala bandbreddsskala liksom. Jag Vi har inget intresse av det längre. Det är faktiskt jag. Jag har haft så här prenumerationer på HBO, Max, Amazon och Netflix och alla de är uppsagda. För, för jag har bara slutat betala för jag har bara jag har tappat lite så att jag tänkt jag ska inte betala. Det har bara fallit bort. Sen har jag fått en mejl. Vad har din din betalning fungerat längre? Bara, ja, just det. Jag, jag kollar ju på det. Och, aha, nu är det nu jag bara gör andra grejer liksom. Så jag vill göra. Jag vill göra någonting. Det gör att annat bara faller bort utan mm. att jag behöver ta något egentligt beslut om någonting, det liksom bara blir en, en effekt. Det är ju det som är så vackert. Ja. Det är så vackert för det. Vi har ju bara våra 24 timmar på dygnet. Så är det. Och när du verkligen älskar sakerna du gör. Då faller de andra grejerna bort. Ja. Jaha. De gör ju faktiskt det, mer och mer. Liksom. Det, det blir ganska klart. Liksom. Det, det finns inga tveksamheter. Liksom. så att Det är bara att, ja, det här var lite om meditation och att välja att faktiskt ta stunder i vardagen. En liten snabb delning till er här eh, kring eh, ta stunder i vardagen, som det står i boken här. Det kan ju vara på din lunchrast. Jag, hade ju, jag har själv ett exempel där jag valde att man åt lunch med kollegorna, ja, vi hade en timmars lunch, tror jag, eller 45 minuter, men jag åt en kvart ungefär, åt min mat, och så sa jag tack och hej då mm. till alla mina kollegor. Nu går jag in i vilorummet och så körde jag liggandes meditation, och ibland somnade jag, och ibland mediterade jag. Men ibland somnade jag, och då behövde jag det. Men den är så viktig, just i andningshålet, att ta den stunden mitt på dagen. För du kanske har det väldigt mycket, du kanske har många bollar i luften. Försök hitta ett andningshål mitt på dagen. Du behöver inte sitta där med alla de här personerna. liksom. Eller vi säger hypotetiskt sett att du är en resande säljare som reser runt land och rike och träffar kunder. Ja, men Sitt på en parkeringsplats, luta sätet bakåt, sätt på någonting gött på radion eller i i lurarna, vattendroppar eller någonting som får dig att komma ner i varv. Och sen när du kommit ner i varv, bam, ta och ge dig den kvarten och sen går du in till kunden, klienten eller mötet eller vad det är. Jag lovar dig, det kommer göra fantastiska framsteg i ditt liv, bara det lilla. Bra, mycket värre mycket värre. Jag gillar det skarpt. Eh, lyssna på, på Andreas här, för liksom. där, där finns det mycket, bara koppla av. Varva ner, ta den där kvarten. Och, och På det sättet skapar du egentligen också tid. Du skapar ju en tid. Du skapar ju möjligheter att va? varva ner. Det är värt mycket. Bra jobbat. Mm, tack. Och är du intresserad av att få hjälp med kost, träning, äventyr, mineraler, vitaminer, antioxidanter, omega-3 som är så viktigt, omega-fetter, you name it, two strong arms. He is the man for you. Erik Olsson. Trostrongholms.se. Gå in där, checka in. Där har du fantastiska grejer. Många bra grejer, det kan jag ju säga. Och om du vill hitta ditt livssyfte, vad ska du gå då, kära lyssnare? Du ska givetvis gå till John Andreas Gentlemans coach. du är bara att följa honom på Instagram. Va? Kolla vad han köttar på med boxningssäcken. Det är helt vansinnigt. Den snubben, han kommer väcka dig ur din dvala. Så gå till gentlemanscoach.com och så går du in där och tar del av den. Information, det värdet, det kommer göra fantastiskt mycket för dig. Ha det gött så länge. All kärlek länge. och välgång. Hej.